Nu blir det allsång. Och det är papperna håller på bordet. Men sen ska jag presentera det här eminenta orkester som sitter här. Det är Åke Bengtzon. Här sitter Bosse. Med sonen Jörgen. Där. Med Ivan Jonsson. Ivan. Och Kuff-Göran Lindgren på gitarr. Och sen har vi den där. Va? Ja, nu ska vi vara lite nostalgiska igen och få köra Ägaregårdens allsång. Vi tar först en gång, det här första låten, en gång jag seglar i hamn. Väldigt högt den här läten. Vet du om man kan skruva ner någonstans? Vi tycker att dagen blir lång. Följ då mitt råd och tralla en sång.
Du ska se som i en dröm att allting ordnar sig till sist. Sjung och le, odla tempo, hopp och kärleken. Och snart du ser att du vill ha med av allt som livet ger. Kul att höra att andan finns kvar, allsångsandan. Jag vet inte, jag ska fortsätta, ska vi göra en liten paus där?